nu. Ja, tjena deras blogg. Vad heter den? Vart är min värld med det? Ja. Ja. Ja, det här är Simon Lautakoski som talar. Vi reser ihop med Sammy och Fred och Marcus här för att vi ska vara här 3 veckor. Och ja, vi är i Krabi nu av Nang. Känns fantastiskt kul. Det här är Jocke, han ser ut sådär. Någonting. Så där ser han ut. Han håller på med vår bil eller någonting konstigt. Ja, ja, idag har vi väl inte så mycket. Det har regnat hela dagen, typ molnigt, mulet. Men jag är nöjd. Det är jävligt kul här, det är det faktiskt. Hoppas i alla fall. Vi ska väl försöka åka och snorkla imorgon kanske. Det blir bra väder. Annars blir det väl... Ja, kortspel kanske. Eller något sånt. Eller vad säger du, Sammy? Kanske. Jag vann ju på plump nyss. Ja. Det var första gången jag spelade plump. Och jag kom faktiskt näst sist. Det var jävligt bra för jag vann med Marcus. Så jag är nöjd med det faktiskt. Hur är det med Fred då? Känns det bra? Med magen? Ja, det är helt okej. Okej. Okay. Hur ser den ut? Ja, det är bra faktiskt. Vad heter det? Vad tycker du om? Hur, har det varit en bra dag eller? Pratar du med mig? Ja. Jag har varit mycket resande. Ja, alltså, ja mycket resande som ni förstår. Va? Sen då? Nej, jag har verkligen ingenting. Nej, Jocke, har du något mer vettigt? Nej, det har väl regnat lite, det har varit lite tråkigt så här. Ja, jag sa just det. Nej, jag skojar va. Ja, Sammy då. Det var kul att åka på sig. Ja, det var skitkul. Jag var inte ens med, men det var säkert skitkul. Nu ska jag kolla hur hotellet ser ut här. Eller bungalow som det heter. Där sitter Jocke i en spegel. Men, nej ja. En dörr. Stor. 3 sängar. Sammy, Marcus, Fred. Jag och Jocke sov på ett annat hotell som heter Aonang Sunset. Toan ser ut så här. Fantastiskt bra. Duschen mitt på. Mitt på har vi duschen så. Toan har vi där. Där har vi någon... något här. Ska vi gå ut här under dörren? Här har vi en garderob. TV-kyl. Balkongen. Sitter Marcus. Ja. Skypar med Malin, sin tjej. Kan vi kolla Marcus? Marcus? Ja. Ja, bra. Ja. Ja, så det ser ut här. Ganska mulet idag. Ja, nej men nu ska vi... Tappa ner. Ja, nej men nej. Jag ska... Så, det är kul det här faktiskt. Men... ja, jag kommer tillbaks på... Jag kommer tillbaks imorgon. Hej då!